Hej, jag heter Fredrik Benke Rydman och är regissör och koreograf för den här föreställningen Bruset på Stadsteatern. Ja, vem är jag då? Ja, ni som vet, ni vet. Jag står för innovation, kreation och provokation. Benke, är sal 4 bokad? Ja, men ta den, det är lugnt. Jag fixar det. Det är inte många som sätter sig på mig. Det är ju faktiskt en pandemi. Kom in! Precis. Bra, tack ska du ha. Hej. Hej, Benke. Bra att du kunde komma. Ja. Jag tänkte bara säga det att när vi hade ju det här nödstoppet förra veckan på era repetitioner. Ja. Och det var ju liksom tufft och jag är ju helt medveten om det och liksom förstår att det men ja, nu, hur känns det för dig liksom? Nej, men alltså det känns bra tycker jag, för att vi har ju kört på liksom i 180 verkligen, och det är ju, alltså ensemblen är så jäkla fin, alltså det är, alla jobbar superbra och vi är någonting nytt på spåren tror jag, det här köttiga liksom fysiska teatern där vi liksom jobbar med varandra i den här sanden som vi har, det är verkligen någonting nytt tror jag. Vad säger som är köttiga? Ja, med liksom, ja med hela uttrycket att det är så, hur ska man uttrycka sig, jag tror att det är någonting som inte är så vanligt på scenen liksom, hela det här. Alla mår bra, eller Fredrik är inte så bra, han är på väg tillbaka, han har ju varit sjuk, vet du, liksom ganska länge. Ja, precis, han var ju länge sjuk, jag vet. Ja, okej, han är tillbaka. Och det är ju därför vi är här, för det är ju så att ni får ju inte repetera mer. Det är ju ett faktum. Så att repetitionerna... Men, förlåt, alltså inte, det kommer inte fortsätta alls, liksom, eller alltså, inte någon gång, men, eller vad... Vi kommer ju att nu inhibera allt. Alltså att vi avbokar allting. Vi ställer in allting, precis allt. Ingen publikverksamhet, ingenting. Benke, det är liksom så att det är över. Vänta, jag måste kolla det här textmeddelandet här. Men gud, jag måste svara bara ett stort nej här, det hjälper inte. Nej. Ja, jag tror att jag är med stora bokstäver, nej. Okej, Benke, var var vi? Alltså, det är över. Men, Kulturhuset Stadsteatern ger aldrig upp. Därför gör vi nu Digitheater. Okej. Digitheater, det är så man jobbar agilt. Man är, det är liksom grymma synergier. Men man får inte gå nära varandra. Har du sett vad det står på min vägg? Närmare är ett ord som för bort det onåbara. Man måste tänka liksom annorlunda. Vad säger du? En fyrkant. Bra, typ så. Bra. För vet du vad? Ja. Det här är kanske en cirkel, men det är inte en cirkel. Exakt. Jag tror att jag har... Jag kan ha ett spår, eller en idé faktiskt. Tror du? Redan nu. Mm-hmm. Jag kan skicka en presentation ikväll kanske, liksom. Bara mejla... Ja, om du mejlar över åt mig en slags presentation på vad inslaget i Digitheater ska kunna vara så att vi får upp den här Digitheater. Vad ni än gör, Benke. Ja. 2 meters avstånd. Absolut. Ja, men det kan du, alltså det kan du lita på mig. Alltså jag skulle aldrig gå under 2 meter. Jag vill inte ha några kostnader. Jag vill inte ha några nya kostnader. Jag vill inte ha några kompositörer. Jag vill inte ha något liksom. Det går inte. Jag har också tänkt mycket på att var är den scenen egentligen? Den scenen är ju liksom i cyberspace. Är den i molnet? Så att jag tänker så här att leverera. Du skickar lite pitch idag. Yes. Och så hoppas jag att jag kan lita på dig. Det vet du. Nej, men jag kommer börja nu. Alltså, det är bara att sätta fart. Digitheater. Det är inget snack, alltså. Digitheater. Digitheater. Digital. It's a digital. Jag drar och typ börjar. Du är Nordeuropas mest kreativa man. Nu får du ta mig fan lösa det här. Och som sagt, alla måste jobba hela tiden. Och 2 meters avstånd. Inga problem. Ge ditt allt. Det vet du. Jag ger alltid allt. Det vet du. Okej. Ha det bra nu. Vi hörs. I'm very sorry, but I have to say that we can't do this meeting. Yes.
Yeah, but we have telephones. Ja. Vad kolla extra. Just a moment. Digital theater. Digital theater. Alltså försök få in den liksom lite mer effektiv. Ja, bra bra. Schysst. Yes, hi. Now I have this wonderful director here. You might know him, Benke Rudman, yeah. Det rullar. Tja! Ja! Hej! Hur är läget? Det är bra, är det själv? Jo, men det är bra. Det är... Hallå där. Tja, nu är alla in. Tja allihopa. Hallå, mannen. Där är Melis också, tjena. Tjena. Gud, vad fett att se alla. Ja, så jävla. Emelie, hur mår du? Jag mår bra, det har varit fullt upp. Eller jag har ju alltid så jävla mycket grejer för mig och det är bara... Får jag fråga en sak? Fredrik, du har ju varit sjuk länge, så hur är det nu då? Liksom, känner du dig frisk eller hur är det? Ja. Nej, det var hemskt. Men jag menar... Ja. Men du ser... Men du är glad nu i alla fall. Ut i alla fall. Eller ja, det ser ändå fräsch ut. Ja, du ser grym ut, Fredrik. Jag känner mig bättre. Ja, så du kan börja jobba igen alltså, eller? Ja, vad vill du börja jobba? Vad betyder det? Liksom, vad ska vi göra? Ja, varför ska vi prata? Vad händer? Jo, alltså jag hade ju möte med Maria Sidon. Ja. Och, hon säger bara att vi får inte repetera. Det är svintråkigt. Alltså ni har ju hört om det här med att man ska digitalisera liksom allting. Och både Dramaten, Kulturhus och Stadsteatern. Alla teater vill ju göra någonting digitalt. Mm. Och med det på det här mötet med Maria så lanserar hon själva någonting som hon kallar för Digitheater. Jag fattar inte exakt vad det är, liksom, kanske står för. Men vi ska i alla fall spela in en scen från föreställningen. Och då har jag valt Kairoscenen. Ja! Ja, men den har någonting, tror jag. Den kommer bli fucking viral, mannen. Den kommer bli viral. Den kommer ha miljoner titt på YouTube, jag svär. Alltså hon sa så här, håll er till reglerna bara. Så att vi måste göra den scenen med 2-metersregeln liksom. Jag tänker att det kommer öppna upp någonting. Alltså det där mellanrummet som skapas. Jag ska inte säga för mycket nu, men... Det kan vara någonting nytt på spåren. Tänk om vi bara så här etablerar en ny sorts 2-meters teater. Men vad är Kairoscenen? Eller ska ni göra det? Eller ska ni göra den då? Eller vadå? Du har inte varit med på den, nej. Men vad fan, grejen är så här, Fredrik. Jag har ju spart en plats till dig. Som bara... Alltså, ja, det kan man säga att det är nästan avgörande liksom, plats. Okej. Det är liksom, du kommer in med en... Du kommer komma in med en äggkartong på ett speciellt ställe. Det var inte jag som skulle ha äggkartong. Nej, du var ju kamel. Ja, han var kamel. Ja, du hade, men vi måste ju släppa in Fredrik på något sätt. Jag ska stå och hålla det här. Nej, men jag vill vara jag ska skicka dig en video. Vi har ju den videon så att du kommer se liksom vad det är. Så att vi kommer börja repa. Jag kommer skicka ut ett repschema, men jag tror att det är Käbbly som börjar på måndag klockan 10, så drar vi igång, vet du. Är det med Emily? Eller med Melis? Nej, förlåt. Jag glömde säga nej. Vi kommer repa en och en. Och då kommer vi få plats för fantasin liksom, och utrymme. Vi kommer kunna läsa in vad andra gör fast vi inte ser dem. Och det tror jag, det kommer öppna upp liksom, gränserna. Så vi kommer liksom hitta nya vägar, nya spår i oss. Underbart! Fan vad härligt! Men då, då kommer vi att komma och så ses vi på måndag klockan 10, Käbbly. Ja. Du är skön, Benke, grymt. Ni är bäst. Hej då allihopa, underbart. Hej då, Freddy, ring när du vill. Ja. Melis också, ring när du vill, Melis. Hej då. Hej då. Hej då, vi är. Hej!